Hej! Hej vloggen! Nu ska vi spela in reklamvideo. Jag går ut här och mixar, syns det? Det ska vara lite... Det är det som är pranken. Att vi sitter, vi har spelat hela, man ser inte. Och sen när vi reser oss upp, då har vi inga byxor. Wow, vilken plot twist. Uh-huh. Men vi ska spela in en reklamvideo. Här är våran studio. Setup. Här, det är inför våra julkonserter. Så ska vi spela såg. Martin har en såg. Man spelar med den här bågen. Vad heter det? Stråken. Stråken på bågen, bågsvansen. Alltså bara... Wow. Det är fogsvans. Fogsvans, bogsvans. Fogsvans. Fogsvans. Ja, jag tänker på skinka, båg. Är det okej att jag filmar utan tröja? Ja. Det blir en naken vlogg, det blir många hits på den här. Många klick. Naken man i mitt kök, frågetecken. Inför den här filminspelningen. Och vi har en liten debatt om vart vi ska sätta våra band. Om man får räkna knappar liksom. Oj, sticker du själv? En, två, den ska liksom sitta där nere egentligen. Ja. Skriv i kommentarerna. Vet ni, skriv i kommentarerna. Enligt traditionen så är det att bandet ska gå ner till en midja. Där man har liksom sin sabel och kan dra. Tror jag. Tryck ut den. Men fluga, kan inte du lära mig knyta fluga? Vloggen, jag har ju lovat att jag ska lära dig knyta fluga, eller att jag ska lära mig knyta fluga framförallt kanske. Tänkte göra det idag, eller Martin kan, och jag kan inte. Jag har köpt en fluga, så att nu kör vi på det. Nu blir det flugaskol! Nu. Då börjar vi. Jag har precis öppnat upp min fluga. Steg ett. Mm. Jag har ett längd på den. Vet man det då? Här står det olika. Här står det olika mått liksom. Hur bred nacke man har. Eller? Jag kör 40 här. Okej, nu sitter den fast. Det var första steget, det var ju bara det var svårt. Då lägger man den helt enkelt runt nacken på det här viset. Då ska man börja med att ha den ena lite längre än den andra. Förslagsvis den vänstra. Vänstra längre. Ja. Och sen så gör man så att man korsar den längre över. Och sen så trär du upp den igenom. Ja. Och sen så lägger du den långa änden här nu. Du lägger upp bak över axeln. Där. Då kan vi skita i den så att säga. Och då har vi kvar nästan bara själva flugbiten här på den korta änden. Och nu är det en sån här halv... Skiter vi den här? Ja, den får ligga och vila lite grann. Och sen så viker man den här tillbaka dit den kommer ifrån. Så. Och sen så viker man den igen. Så att man får flugformen så här. Så att man viker den... Det man gör när man viker den tillbaka. Ja. Den kommer ner så här naturligt. Ja, den kommer ner. Viker du tillbaka. Ja. Och sen ska du vika den över så att du får flugformen. Och då håller vi den här på plats nu. Och så tar vi vår ände som vi... Så typ. Ja. Ja, precis. Och då tar vi vår ände som vi la över axeln. Mm. Kan man den över mitten nu så att den åker ner ovanpå de här två. Ja. Då har man den här grejen. Ja. Nu kommer trixet. Nu ska den här in mellan några lager här. Och det kan vara lite svårt att hitta dem. Och då finns det ett trix. Ja. Och det är att man viker de här för den korta änden framåt. Och kniper dem med samma hand. Och sen så tar man och tittar in från sidan. För då kommer det bildas ett hål här. Där emellan. Där är ett litet hål. Här, du har ditt hål där. Hål där. Där är ett hål. Där ska den emellan. Precis. Den ska in så att den blir dubbelvikt. Det är nästan lättare att jag gör det här först och visar sen. Nu ser det jättetokigt ut. Men sen kan man bara liksom massera till den här. Oj! Då har man en färdig i stort sett. Och nu kommer slutresultatet där. Nu ska vi studera topologin hos knuten. För att dra in den så att den blir dubbelvikt. Där är min första fluga. Det är inte jättebra. Men det gick faktiskt med de instruktionerna som Martin gav mig. Vad var det jag gjorde fel nu, Martin? Om vi ska ta det liksom i kameran. Den är lite för lång, tror jag, flugan. Jag gav för mycket i slutet. Det här är en... alltså längden på själva flugan. Jag måste ändra i det första vi gjorde. Ja. Smalare hals. Ja, jag trodde liksom. Okay. Tyvärr. Ja, då testar vi igen. Hoppas det går bra för er också. Nu ska Martin visa hur man gör på sitt ben istället. För att det blir tydligare. Både ni och jag kan hänga med. Nu är det min hals här. Det är som att vi kollar i en spegel nu. Ja, och sen så drar man den långa änden och gör ett enkelt sånt halsslag. Så, och så kastar man den över axeln. Mm. Då drar man den tillbaka så att man får en extra böj här så att den låser knuten bättre. Och sen så viker den här över. Nu har vi själva slips.
formen här. Mm, flugformen. Ja, just flugformen. Mm, fluga. Ja, just det. Det är det vi knyter. En fluga. Och då hämtar man den här som man har fått vila ner ett tag. Rakt uppifrån lägger sig ner över. Mm. Och nu ska den här upp och bakom och in genom ett hål. Och för att man ska hitta det hålet så tar man och böjer fram de här två. Sen så drar man dem lite framåt. Och då ser man att det öppnar sig ett hål här. Ja, just det. Och den här ska nu dubbelvikt upp genom det hålet. Och stoppas in i det hålet. Och då finns det ju två hål man kan gå åt. Här ser ni att ni har två lager. Och här har ni ett lager. Och den här kommer bilda samma sak. Två lager på en sida och ett lager på andra sidan. Och då vill man att de här fördelar sig så att du har 2+1 på ena sidan. Och 2+1 på andra sidan. Så att den här ska alltså till den ensamma flärpen här. Då, ja, du drar in en dubbelvikt liksom. Ja, en där. Och nu är den egentligen färdig. Så bara, man kan vara lite våldsam. Ja, för det går alltid att massera till den liksom så att den blir fin. Drar man i de här dubbel... Man växlar mellan att dra i de dubbeländarna och enkla tills man får en tight och fin. Mm. Så gör man det. Mm. Gött. Det blir nice alltså. Jag tror så där ser det ut. Här är liksom olika lådor, 3D-skrivet bokstöd, lampa där som inte syns i bild. De där ljusen ska vi tända också. Det där är bra. Mm. Jag gillar den här framen. Fast då sitter vi på sidan ju. Sjukt nice alltså. Men hela reklamvideon får ni se på nätet sen på Linköpings Räntesångares Facebook-sida. Ni kan ju likea oss, eller vad säger jag. Det kommer bli en episk jul. God jul! Glöm inte likea mig. Mig? Ja, Martin också. Gilla, subscriba och allt det där. Hej då!